gitarristen i Sven Arnes. Ja, jag är från Sandviken och jag spelar på en 11-strängad Hagströmgitarr. Vi kan ju zooma in strängarna här. 11-strängad? En 11-strängad där, det fattas en sträng där och det är min specialitet. Kan vi få se en duckwalk? Ja. Fast fortare då sen. Ja. Det är en så kallad 11-strängad Hagströmgitarr. Det är fantastiskt. Vi säger tack och adjö från Jan Moshander, utsänd i New York. Hej. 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 Här står jag med Johanna som är kryssningsvärd på Cinderella. Och hon är... Nej, hon är chef. Är du chef? Jag hade inte tänkt säga något. Men är du chef? Ja. Här står jag med idag. Johanna som är chef för alla kryssningsvärdar på Cinderella. Är det så? Ja, det stämmer. Ja. Till och med på Nyberg, visst du? Till och med... Här står jag med Hanna som är chef över Per Nyberg på Cinderella. Och tillsammans så har vi skapat magi i 24 timmar på Östersjön. Berätta fast det har vi mer. Faktiskt gjort på ja. Flera olika sätt. Precis. Vi är på dansbandsvecka på Cinderella nu. Sjätte gången i rad och vi har en sjunde på gång nästa år. Så då kommer ni väl igen. Ja, hoppas jag. Det har varit knök här givetvis när Lars Christer har spelat i som vanligt. Men vi fick även en liten härlig surprise i natt. Ja. Eller hur? Jaså. För vi har varit och jammat. Alltså inte sån. Ja, men jag är inte på det sättet. Jag kommer förklara. I puben här så har vi en så här dansbandsmusikfri zon. Alltså dansbanden är ju hjärtligt välkomna givetvis. Men vi spelar det. Annan musik. Och där spelar vi med Proud Cell Jam Band. Och vi fick en gästsångare. Det var jag. Mr. P. Det var jag. Det är därför han är lite svettig så här. Så han har haft ett tufft dygn. Ja. Norrköping. Hur går det för Leksand? Det går åt helvete i alla fall. Hammarby vajen. Tja la la la. Vad sa du nu? Hammarby vajen. Jag ska sätta den här på! Tjenare. Tjenare. Vad är du för en? Det är Jens Kristensen i Öster med resten. Det säger man. Ja, vi har haft Lars Christer som förband. 5 minuter före innan vi gick på. Helt fantastiskt. Men han inte dansar inte. Nej. Men trevliga grabbar. Ja. Ja, så har vi spelat tillsammans i... Vad heter han? Heter Taxfree. Det är alltså inte, ingen hunddagis utan det är liksom där man köper sprit och sånt där. Där var vi. Ja, det var kul. Ja, var rädd om er. Ja, detsamma. Och sköt er. Inte så bra. Gör som vanligt. Sluta med spriten. Ja. Titta där. Kolla, varför går det så där? Ja. Hej Tobbe. Hej. Hur är det? Det är bra, själv då? Ja, det är bra. Det är svårt att styra med den här jäveln. Jag tror det var så här va? Det var en väg så här alltså. En korsning här. Och så går vägen dit. Och så. Och här borta bor Mattias Brun. Så. En av dem har en sjukdom. Den här pratar alltid sanning. S. Sanning. L. Ljuger. Ljuger. Det är ju med J det. J som är ljuger. Jaha. Ljuger. Det är frågan vem vi ska fråga. Kommer ni ihåg hur det var? Nej. Hej! Vad har vi gjort? Vad har hänt? Vi har spelat. Ja. Vi har underhållit folk. Det har varit fantastiskt trevligt. Ni har hängt upp eran dröm i sitt tak. Han är... Vi ska gå av! Ja, ja. Fort ska du gå! Fantastiskt trevlig dansbandsgud. Och vi ses ju på onsdag igen. Det gör vi. För då är vi på, och ni är på. Fixa termos till chauffören här. Är det bra fortfarande?
Jag får lov att gunga lite för att fara och dra iväg. Vad händer nu, Peter? Nu är vi inne i action här. Vad händer? Ja, nu håller vi på att dirigera ut Yngve som åker baklänges ut från Gössebo Vildmarks camping här. Ja, och du använder ditt pekfinger. Kom! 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 Jag försöker locka in honom helt enkelt på en knockout. På en knockout? Ja, nu ska vi titta på stenen här. Ja, ja. Ja. Nu kommer stenen, ett väldigt... Det går bra. Hur ser det ut på den sidan, Anders? Det ser jättebra ut här. Det är lugnt. Så länge han klarar stenen. Ja, nu har de ju lagt en sten på den sidan också. Ja, det har de gjort. Nu får du se åt honom att svänga lite till höger här. Ja. Torbjörn Eriksson, nu har jobbat för sakta här, kom igen nu, jobba på nu, kom igen, jobba, jobba själv för helvete. Ja, Torbjörn Eriksson, nu har jobbat för sakta här, kom igen nu, jobba på nu, kom igen, jobba, jobba själv för helvete. It's a cool guitar, it's just... Ah, fy fan, jag köpte en ny källare här, vet du. Fy fan, han går som ett skott. Det är våran trond. Bra, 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 bra! Ho! Hej, ho! Ho! Ja, vi tar det igen. Jag vet ju precis vad jag snackar om. Ja, men pedda kaosarna, det är ju sånt man gör vid den här årstiden. Hur gick det för AIK idag då? Det var tyst. Gjorde det? Ja. Var ligger pendlarna då? Ser du hur glad han är? Men det var ju på bottenlag mot, vad heter de? Rättvik tror jag. Ho! Hej ho! Ho! Hej ho! Ho! Tja Micke. Tja. Vad har vi gjort? Spela på Liljan. Gick det bra? Jag tycker det. Det var roligt. Ja. Vilka ungdomar. Ja, kul. Så här, suveränt, det vill vi se mer om. Vad gjorde vi för special idag? Tänkte du på låten? Ja. Spela punk. KSMB, dansbandspunk. Nej, det var roligt. Jag vill bara dansa. Ho! Hej, ho! Ho! Ja, vi tar det igen. Ho! Hej, ho! Ho! Hej, ho! Ho! Ja. Ja! Då har vi gåtan här. Här kommer LK i sin fina buss. Yngve kör med stadig hand framåt. Här står bröderna djup och vaktar vägkorsningen här. Man kan åka höger eller vänster. Och vi ska hem till Mattias Brun här som bor där. Men de här vaktar vägskälet. Så man kommer fan inte förbi här om inte man frågar dem vart man ska. Och den ena talar sanning och den andra ljuger. Men det jävliga är att de är tvillingar. Är du säker på att bägge står där? Ja. Fast jag läste tvärtom nyss. Va? Ja, bröderna Djup står här i vägskälet som sagt. Båda två? Nej. En av dem springer fort som satan därifrån när de ser att vi kommer. Så det står bara en bror där av dem. Men vi vet inte om det är han som talar sanning eller om det är han som ljuger. Så nu ska vi fråga, ska vi svänga höger eller vänster? Eller vi ska få reda på det genom att fråga. En fråga får vi ställa. Hur gör vi? Yngve, du som kör bussen, du måste ju veta vad man ska fråga. Jag måste få fråga om Hasse är hemma då. Hej. Vad har vi gjort? Vi har spelat trevligt ihop. Ja. Och nu är helt slut. Nu är det stressigt. Ja, nu är det stressigt. Men det är inget som vi inte klarar av. Nova kommer med piskan snart. Hon gör det. Ja. Smackar till. Ja, jag ska inte fortsätta. Ja, hej. På onsdag är vi båda oav. En trevlig kväll. Ja. Hej på den Peter. Nu ska vi slå Malmö. Vi ses snart. Ha det bra.
hejsan. Jag heter Peter och jag spelar i bandet Lars Christers. Och nu har jag inte bara en och inte två, men tre frågor till er. Fråga nummer ett lyder: i vilket program fick vi vårt stora genombrott? På televisionen var det här programmet. Nu störde du oss. Satan! Du är som sången jag aldrig skrev, en signatur till ett opostat brev. Vår vers förblev orörd som en sommaräng, och vi kom aldrig fram till refräng. Bra! Hej, här sitter Tobbe. Tjena. Och här sitter Yngve. Tjena Yngve! Hej, hej, hej. Har du något Instagram-konto? Nej. Jo, du har det. Han har det. Ja, första festivalen är avklarad. Fan vad bra, eller hur? Ja! Och sen har vi haft ett underbart band här idag. Vi måste bara få säga det. Tack Lars Christer! Tack så I'm not afraid.